Det vi vet, det är ju att prognosen förbättras så enormt när rätt patient får tillgång till rätt behandling i rätt tid. Och av idag så har vi sådana enorma möjligheter. Vi kan göra rent diagnostikmässigt, vi kan göra helgenomsekvenseringar. Och vi kan också efter det när vi har dem faktiskt göra läkemedelstester. Det här var någonting som Skylife Lab talade om när vi hade ett seminarium i Almedalen i somras. Och de berättade att de kan göra läkemedelstester när de har den här, när de ser vilka biomarkörer, vilka mutationer det är, kan de använda det och göra, testa ungefär 500 olika läkemedel och då komma fram till vilka kombinationer tror man skulle kunna fungera. Och det här är väldigt, det ger väldigt mycket stora möjligheter. Och det de också sa, det var att i Finland använder man det här redan i klinisk praxis på vissa ställen. Det gör vi inte i Sverige. Vi vet också att det finns möjligheter idag att mäta djupet av behandlingssvar. För vi vet att om vi får ett djupt behandlingssvar, det vill säga vi har inga sjuka celler kvar, då förbättras prognosen. Och ett av de möjligheter att mäta det kallas minimal residual disease, MRD. Vi vet också att när vi kombinerar olika läkemedel med varandra som verkar på olika delar utav något kanske direkt i cellkärnan, något mer på ytstrukturen och något annat så blir det ett så pass mycket bättre svar. Vi har också immunterapier och andra målinriktade behandlingar. Vi pratar ofta, vet ni, om cellterapier, CAR-T till exempel, som ger enormt nya behandlingsalternativ som faktiskt ibland ger livet tillbaks för många patienter. Det här har varit en riktig, riktig framgångssaga. Det här är inte ett exempel från lymfom, men det är KML. 1999 så började man testa ett nytt läkemedel, imatinib, Glivec. Jag har säkert hört många av er om den här framgångssagan. Det gjorde att när man fick den här sjukdomen då så hade man ungefär 3 års överlevnad. Idag är det många som kan sluta sin behandling och faktiskt inte behöver behandling. Man vet inte om de är botade eller inte. Anledningen till att jag nämner det här, det är att det här var en innovation. Och det var en innovation som patienter fick tillgång till med en gång. När man gjorde den här studien så såg man att det var inte etiskt försvarbart att ge den kontrollgruppen det andra läkemedlet. Utan man lät alla få Glivec, för det hade en sån enorm potential. Det här var före nationellt ordnat införande i vårt land. Och då gick det betydligt snabbare att få nya innovativa läkemedel använda i klinisk praxis. Och det här är viktigt. Det är jätteviktigt att vi får läkemedel, nya innovativa läkemedel ut till patienterna. De som verkligen behöver det. Vi jobbar mycket och har gjort under de senaste åren med det vi kallar för evidensbaserat påverkansarbete. Och för att vi ska kunna göra det, då måste vi veta vad vi pratar om. Och därför gör vi medlemsundersökningar. Det här var medlemsundersökningen vi gjorde 2020. Då gick vi ut väldigt brett till våra medlemmar och frågade: vad tycker ni är viktigt att vi ska jobba med? Och de frågor man tyckte var allra, allra viktigast, det var att medlemmarna, eller inte medlemmarna utan alla med blodcancer, skulle kunna få tillgång till nya läkemedel.
Ni ser här, 96% av de som svarade tyckte det var viktigt. Novus reagerade, de tyckte det här var enormt. Vi gjorde en annan undersökning. Det här är ett exempel från myelom då. Som vi gjorde en undersökning förra året. Och där tittar vi då på, jag vill bara dra upp det här, för det här är tillbaks till det här. 96% tycker det är viktigt med nya läkemedel. Här ser vi, när vi börjar titta, när vi börjar komma till de här nya läkemedlen, då är vi här. Så här många procent har fått tillgång till nya läkemedel av de patienter som svarar. De andra får, ni ser, överrepresenterat, traditionellt äldre läkemedel. De är inte dåliga. De är absolut inte dåliga. Men det finns många nya. Och då ska vi se det här där vi, den här stapeln där vi har 31%. Det är läkemedel som idag är rekommenderade i vårdprogrammet i första linjens behandling i kombination med andra. Och ändå så har vi inte, ser vi inte högre användning utav det. Och det tycker jag är viktigt. Och när vi kommer till det här 2% och vissa, så är det bara inom ramen för klinisk studie man har fått det. Sen har vi då någonting nytt som vi från Blodcancerförbundet och ni har hört också har börjat komma mycket man pratar om. Det är det här med CAR-T och även bispecifika antikroppar. CAR-T och bispecifika antikroppar är högaktuellt även inom lymfomområdet. Och här ser ni att över hälften har hört talas om CAR-T och bispecifika antikroppar. Men det här tycker vi är lite intressant då. Vad har man i främsta ledet hört talas om det här? Jo, det är faktiskt genom oss, Blodcancerförbundet. Och det tycker vi är lite intressant att se. Den andra delen, tillgång till nya läkemedel var viktigt. Det andra som var viktigt, det var också det här med att man gärna vill delta i kliniska studier. 83% är positivt inställda till att delta i kliniska studier. 30% har fått information, men bara 21% har deltagit. Det här var den allmänna undersökningen. När vi kom ner till den undersökningen som vi gjorde på myelom, där visade det sig att det bara var 12-15% som hade deltagit. Så alltså ännu färre. Här ser ni. Kopplat till det här så pratar vi väldigt mycket om vikten utav att faktiskt ta forskningen vidare till patienters möjligheter att delta i kliniska studier. Och att därifrån då nya innovationer, innovativa behandlingar verkligen implementeras i klinisk praxis. Så att patienter får möjligheter. Det här är en bild som jag fick med mig för många år sedan när jag var i ESMO. Det här är Bettina Rill. Hon är verksam i Uppsala. Hennes man dog 2009 i malign melanom. Och det var precis i gränslandet när nya kliniska studier kom. Och efter det har hon ägnat nästan hela sin tid till att bara jobba för det här. Att man ska få tillgång till kliniska studier. Och hon gör ett enormt arbete inom det här området. Och hon är också själv utbildad läkare. Men som ni ser, jag tycker den här beskriver så enormt bra. För den här bilden visar, vad händer? Jo, vi har den här första delen. Här får man marknadsgodkännande, EMA, Europeiska läkemedelsmyndigheten.
Vad händer sen då? Jo, sen tar de här nationella processerna vid. Det vill säga vi ska göra de här hälsoekonomiska utvärderingarna. Och därefter ska eventuellt så prisförhandlas i bästa fall. Eller så ska NT-rådet göra rekommendation eller inte. Och vad händer då? Det tar lång tid. Och många upplever att de hamnar i det här black hole. För det totalt händer ingenting. Du får inte tillgång till de här nya läkemedlen. Trots att du som patient faktiskt behöver det. För det står ju inte stilla. Sjukdomen står ju inte stilla. Sjukdomen utvecklas ju även om vi inte kan få tillgång till nya läkemedel. Och slutligen då, här har vi patientaccess. Och då kan vi, och för att vi ska få den här cirkeln, det vill säga att innovationen ska leda till invention, intervention, så behöver vi en användning i verkliga livet och vi behöver följa upp den. Det vill säga vi behöver real world evidence. Vi behöver evidens från verkliga livet, hur det är att leva med sjukdomen och behandlas. För att ge några exempel på det här. Det här är ett läkemedel inom myelomområdet. För när vi väl har rekommendationer så ser vi också, då kommer vi till nästa lite tröghet och det är ute i regionerna. Det är inte jämlik vård, ska ni tro. Du får inte tillgång till alla nya läkemedel jämlikt i landet. Här ser ni att det skiljer en hel del mellan de olika regionerna. Sverige är den här, Sverige genomsnitt är den här i mitten. Några regioner sticker upp, ut uppåt och några andra neråt. Här har vi 6 olika myelomläkemedel tillsammans. Ni ser, här blir det ännu större skillnader. Genomsnittet i Sverige, någonstans i mitten. 4 regioner som ligger under genomsnittet i Sverige. Här, bara för att visa på, det här är bröstcancerläkemedel. Vi ser samma sak där också. Så det är inte unikt för hematologin det här, blodcancer. Och här ser vi också någonting som jag tycker är intressant att visa. Det här är för melanom. Och här är en jämförelse mellan olika länder. De här bilderna har jag fått från Nils Wilking, för det var det han presenterade på ett seminarium som vi hade tillsammans med Bröstcancerförbundet i somras i Almedalen. Och här ser ni Sverige 31%, Schweiz 100% tillgång till de här läkemedlen. Så det är en skillnad. Stor skillnad. Så, vad kan vi göra då? Jo, vi kan faktiskt jobba mer med det här patientinvolvering. Och det är precis det som vi har försökt att driva under många, många år. Och patientinvolvering kan ju ske på olika sätt. Det kan dels ske på individnivå, det vill säga de som är expertpatienter inom sin diagnos, sin specifika diagnos. Och där vi då kan genom patient empowerment ge dem mer och mer kunskap så att man faktiskt utvecklas själv. Man kan kanske själv ge förslag på behandling och föra en dialog med sin behandlande läkare. Och också vara mer delaktig i sin behandling på ett helt annat sätt. Och också driva kanske patienträttsfrågor utifrån det egna perspektivet. När vi kommer till systemnivå så pratar vi om expertpatientföreträdare. Och det är de som företräder, då går vi utanför individen, det vill säga företräder en hel grupp. Det kan vara i nationella vårdprogram, riktlinjearbetet, standardiserade vårdförlopp. Det kan också vara i HTA, det vill säga Health Technology Assessment. Det vill säga de processer
där utvärderingar av nya läkemedel görs och också det som kommer att påverka vilka nya läkemedel kommer vi kunna få rekommendation att använda i vårt land. Det kan också vara inom forskningen. Det kan vara inom läkemedelsutveckling och också inte minst kliniska studier hela vägen. Och när vi pratar om det här med patientinvolvering inom de processer, HTA, som faktiskt har betydelse för vilka rekommendationer vi ska få för nya läkemedel, så lyfter vi också ofta det här exemplet från NICE, som vi tycker är ett bra exempel på ett bra strukturerad process som de har. De tar alltid i alla processer in olika patientföreträdare utifrån vilket diagnosområde handlar om. Är det till exempel blodcancer, leukemiprodukter, ja, då är det de som tillfrågas om att vara med. Är det prostatacancer, ja, då är det de patientföreträdarna som frågas om att vara med. Så fungerar det inte i Sverige. Där sitter det en eller två som ska företräda alla olika diagnoser. Det är alltid en expertpatientföreträdare som är med i processen. De är inte med när beslutet tas, men de är med hela vägen. De har möjlighet att komma in med en skriftligt yttrande som ligger till grund för beslutet. Och de har också möjlighet att överklaga eventuellt beslut som de inte tycker och känner sig tillfreds med. Och det tycker jag är någonting stort. Och det de ofta gör då, jag ska inte säga att det alltid är så att det faller väl ut från början, men de har möjlighet att överklaga. De går tillbaks, samlar in, gör undersökningar, samlar in evidens. Vad tycker medlemmar? Vad tycker de som faktiskt lever med de här diagnoserna? Och så kommer de tillbaks och då får de ofta igenom det. Jag vill också ta upp lite grann ett projekt som vi har gjort. Dagens forskning, morgondagens behandling. Det här var ett projekt som vi gjorde det pågick lite drygt under ett halvår, nästan ett år till ett halvår. Och vi gjorde en hel del aktiviteter för att faktiskt verkligen jobba med det här. Hur ska vi liksom försöka och kunna påverka det här? Vi gjorde det tillsammans, Blodcancerförbundet, tillsammans med 8 bolag inom industrin. AbbVie, Amgen, Bristol Myers Squibb, GSK, Janssen, Pfizer, Roche, Sanofi. Och det var väldigt många aktiviteter vi hade i det här. Målet det var att vi skulle förbättra, alltså få till en snabbare tillgång till nya effektiva behandlingar. Vi skulle öka patienters tillgång till kliniska studier och vi skulle också öka patientinflytandet i de här olika processerna. Vi spelade in 3 olika filmer. Det här är en film med Harit Nahi som företräder myelomperspektivet. Vi hade Lennart Ivarsson som pratade om han lever med KLL och har fått möjlighet att vara med i en klinisk studie. Han pratade om det perspektivet och vikten av det. Och sen så också Camilla Waltersson Grönvall om det här. Och det som var väldigt intressant, det var ju det hon Camilla sa. Att det borde vara en hel självklarhet att patienter får tillgång till läkemedel som är godkända inom EMA. Alltså Europeiska läkemedelsmyndigheten. Vi gjorde också en undersökning, en enkätundersökning bland 400 politiker. Det var intressant. 39% hade någon i sin nära bekantskapskrets som faktiskt hade blodcancer. Utav de här 400. Så ställer vi frågan om de vet hur många diagnoser vi företräder inom blodcancerförbundet. Och hur många diagnoser det finns inom blodcancer. Och det är över 120. Det var bara 21% som visste det.
Här var det betydligt fler som hade svarat rätt på den frågan. 10-årsöverlevnaden i lymfom har ökat från 30 till 70%. Och det är intressant. Vi ställde också frågan utifrån det här hur vår studie eller vår undersökning som vi hade gjort, hur många av våra medlemmar då som ville delta i kliniska studier. Här var det många som, ser ni, 73% som svarade rätt på den. Men det här var en betydligt mer intressant fråga. Här trodde väldigt, väldigt många fler av politikerna att patienter fick tillgång till kliniska studier. Det var bara 26% som trodde att det var så få, som alltså 21% som hade deltagit i en klinisk studie. Ni ser, 40% trodde att det var mellan 34 till 66% som hade deltagit i en klinisk studie, och 67 till 100% trodde att det var 34%. Så här ser vi hur politikerna tror hur mycket kliniska studier vi har i vårt land. Sen den här frågan då, tillgång till nya läkemedel. Här ser ni, här var det betydligt fler som visste den. Reflektioner från det här då. Det är väl att sammantaget så svarade ungefär politikerna rätt på 4 av 7 frågor. Men det var de här mest enklaste frågorna. Och det vi kan dra slutsatser om då, det är ju att det finns en stor okunskap. Politiker behöver verkligen mer kunskap inom det här området. Kunskapen om hur många diagnoser vi företräder var låg, likaså hur många personer som lever med blodcancer. Och sen det här jag precis gick igenom, att man tror att vi driver så mycket mer kliniska studier i Sverige än vad vi verkligen gör. Det här var intressant tycker jag. Det här är hur man då var medveten om det egna partiet driver frågan om ökad tillgång till bästa behandlingen. Ungefär hälften är medvetna om att de gör det. 44% känner inte till, och 5% svarar nej, det här är ingen fråga vi driver. Sen då så ställde vi också frågan utifrån de här områdena, policyområdena som ligger i vår life science strategi. Ställde vi också frågor om det. Och då kunde vi se att 83% utav politikerna känner inte alls till den life science strategi vi har. Och det är KD som driver framförallt frågan då om det här med tillgång till nya läkemedel. Vi kunde också se att det är vissa som ger lågt poäng. När vi gjorde, vi kunde gå in och titta på vilka olika partier som svarade de olika, men det är egentligen, så det finns mycket mer data än det jag tar upp här. Men i alla fall, tillgången till nya effektiva läkemedel var den frågan som prioriterades högst bland politikerna, och det är vi ändå glada för. Och ökad nationell styrning var den av frågorna som prioriterades lägst. Så, bland de olika partierna. Vi gjorde också, vi tog fram en faktarapport om blodcancer som vi använde och skickade ut. Vi hade 3 dialogmöten. Som ni ser, det här var Håkan och jag när vi var utanför socialutskottet i riksdagen. Vi träffade 2 politiker från Västerbottens regionen. Och vi hade också ett möte med dem på SKR.
Samtliga möten, där såg vi ett väldigt stort intresse för frågorna. Mycket bra aktivitet, god ton och vi kunde också skönja en attitydförändring i frågorna. Vi hade ett seminarium i Folkhälsodalen på temat byråkrati. Nej tack. Snabb tillgång till behandling. Ja tack. Vi hade tre digitala runda bordsamtal, samtal. Och vi var fem personer som var med på alla de här. Vi hade en presentation. Nils Wilking, som är han som hjälper oss som tar fram mycket data, var med på det och hade en presentation initialt då. Så. Och det här var väldigt, väldigt intressant, de här runda bordsamtalen som vi hade. Och vi såg många som faktiskt tyckte vi började tala i de budskapen som vi driver. Vi mätte, vi hade en kanalstrategi och vi mätte också vilken exponering och vad vi kunde göra rent engagemangmässigt. Och avslutningsvis så gjorde vi då fick vi till en artikel, en debattartikel i Altinget i juni. Så patienter riskerar att dö i väntan på behandling. Och vad kunde vi se för resultatet av det här då? För det här handlar ju, det här är ju tillbaks till det här jag tog, att forskningen måste vidare till kliniska studier som måste vidare sen till patient, att patienter får tillgång till det. Vi ser ändå att regeringen har givit ett uppdrag till TLV om att lösa problematiken till kombinationsläkemedel. Vi ser samverkan har börjat ske inom det här området mellan olika aktörer. Vi kunde se, som jag varit inne på tidigare, klara attitydförändringar hos både politiker, tjänstemän, när de inom det här området, framförallt på de här runda bordsamtalen. Vi har själva jobbat mycket mer med patientinvolvering i de här frågorna. Vi har som organisation börjat göra, även om vi inte blir tillfrågade om att göra yttranden, har vi själva börjat skriva egna yttranden, både till TLV och NT-rådet. Vi har också insett mer och mer vikten av att när vi driver de här frågorna, att vi verkligen har evidens med oss. Det vill säga, vi vet vad det är vi pratar om. Vi har gjort våra undersökningar först. Det handlar inte bara om anekdoter, det vill säga vi har ringt runt och frågat några få, utan vi har faktiskt stora, breda underlag. Så, och det är viktigt. Och någonting som också efterfrågades från politiker, det var regionala seminarier. Och det är någonting som vi också började diskutera då om och fortsätta med. Så. Avslutningsvis, varför är det här så viktigt? Jo, vi behöver verkligen det här real world evidence, det vill säga det som ser hur det är i verkliga, hur det här fungerar i verkliga livet för patienterna, för att kunna transformera forskningen till ett värde för patienterna. Vi behöver all den här relevanta datan, undersökningarna, för att vi verkligen ska kunna påverka våra beslutsfattare. Vi behöver också göra kliniska studier betydligt mer patientfokuserade för att dels kunna hantera komplexitet som är, men också för att göra studierna tillgängliga för patienter. Vi behöver fokusera på patient preference, det vill säga vad vill egentligen patienterna? Vad är min egen vilja? Vi behöver tidig patientinvolvering både i forskning, läkemedelsutveckling och även HTA. Och någonting som är viktigt tycker jag att tillägga, som vi väldigt ofta pratar om, det är att alla de här nya innovativa behandlingarna
med höga kostnader är dyra. Och där vill jag faktiskt försöka ändra lite grann av den inställningen. De kan lika gärna vara billiga om de har ett tillräckligt stort värde för patienterna. Och det är värdet utav nya innovativa läkemedel vi verkligen måste titta på utifrån patientperspektivet. Vad tillför de patienterna? Med det inte sagt att det bara är nya behandlingar som är bra. Det finns väldigt mycket äldre behandlingar som också är bra. Men det som är bra måste komma patienterna till del. Och jag vill avsluta med, som jag ofta gör, att en innovation är ingen innovation om det inte kommer patienterna till del. Så, med det vill jag tacka för det här.